France 50. Eller 3360 3390 kom 3310, eller 3390. Ja, jag skulle vilja hjälp av er på ett efterföljande då på en silvergrå Futo tror jag det är på Hancock Street kom. Ger du uppfattat efterföljande Hancock Street, jag rullar på det. Det är uppfattat att det är på väg. Bilen är. Ja, det är uppfattat. Den gråa. Det är sin krig på plats. Thank you.
3360 kom. Precis påträffat en man, Dukes Drive, på parkeringen precis där. Brun tröja, jeans. Han ligger på marken. Jag ska se om jag kan få kontakt med honom. Skulle jag kunna få en ambulans hitåt? Ja, det är uppfattat att jag skickar lite en ambulans. 3340 var det var kom. 3340, lyssnar. Ja, då behöver vi en ambulans till enhet 3360. Du får ta kontakt med han för vidare information. Ja, ambulansen här då. Vad har vi för gata på situationen? Jag kommer bli Dukes Drive. Kommer bli precis på parkeringen mitt emot tullen där. Man medvetslös. Jag kan inte riktigt få kontakt med honom, men jag känner att han har puls. Det är uppfattat. Dukes Drive vid tullen, medvetslös man på väg. 3370, återgår sen. Det är uppfattat. 3371. Följa med mig på ett automatiskt inbrottslarm på Kinnerock Avenue. Kom. Ja, det är fattat. Det är 90, lyssnar. Du är klar med trafikstoppet här på Famous Avenue. Mannen fick en böter på 600 kronor. Ja, det är fattat. Så jag är ledig. Ja, det är fattat. Thank you.
3390 lyssna. Då har jag fått uppgift om att man har hittat en efterlysen man på Saratog Avenue. Har du en extra enhet att skicka med mig? Ja, det är uppfattat. 3310 och 3371 åker med dig på det. Ni hörde efterlyst man på Saratog Avenue. Kom. Det är fattat. Uppfattat. Lyssna. Kan du be enheterna stänga av lampor och ljus när de närmar sig platsen? Ja, det är uppfattat. 3371 och 3310. Jag har order från 3396 att ni ska stänga av blåljus och siren 150-200 meter från platsen. Kom. Okej, förlåt. Uppfattat. Mannen i grön jacka. Ja, det stämmer. Ja, vi får försöka närma oss. Det verkar som 3396 blir skjuten. Jag fick larmsignal från hans radio. Ja, det är uppfattat. Han då skjuter i vilt honom.
3340 till 3390. Jag lyssnar på dig. Liten uppdatering då. Ambulansen, ambulansfordonet verkade just fatta eld då. Så att branden i ambulansen är släckt i motorområdet där. Så jag är på väg just nu prio 1 in med patienten med ambulanspersonalen in mot akuten. Ja, det har jag fattat. Tror du han har en ambulans på rull snart igen? Ja, det ska nog finnas några inne på stationen så att det jag kan kolla med honom. Ja, det är uppfattat med 36. 33.10, tror du kan börja städa lite på platsen här så fortsätter jag med hålet till ambulansen kommer. Ja, det är uppfattat.